Välkommen till produktivitet, avsnitt 59. Mitt namn är Martin Lindeskog. Hej Johan! Hej Johan, inte säga. Hej Martin och hej alla. Här är jag. Ja, hej. Johan Gudmundsson kanske lyssnar också sen i framtiden. Hej på dig i så fall. Eller alla andra Johan som lyssnar. Ja. Det är hej till här. Ja. Tydligen pratat med Hes i Green Room här, känner jag. Ja, det är en bra passande då i Green Room när vi pratat om, det blir ju grönda geling som vi faktiskt då har pratat om i några tillfällen. Kanske till och med testat det två gånger. Så är det när man kommer upp i x antal avsnitt. Och inte ha någon databas över vad man dricker. Nej, men det kommer ju. Jag har ju redovisat för det här luftslottet är det ju inte, men luftbordet. Airtable. Verkar finemang för det ändamålet. Men man kan ju då testa ett det som man testat tidigare och få olika nyanser på detta. Och reflektioner. Och det kanske är någon som inte lyssnar på de två andra avsnitten, även om man ska göra som du säger, att lyssna från avsnitt 000 och fortsätta därefter. Men man kanske inte är där ändå. Ja. Så grönda eller geling. Man inte detta heller. Om man, ja. Så att, ja. Det stämmer. Oj, jäklar. Så kan det vara. Jag vet inte. Jag sitter lite sådär. Jag försöker att få en bättre och bättre hållning. Studio. I studion. Och jag har den här nya, men jag har en ny mikrofon för er som inte följer allt jag gör. Så att då kan jag inte behöva vara så krum in i en låda. Så förra gången vi spelade in den andra podden, då var jag krum utan låda. Ja. Nu försöker jag sitta lite rakare och luta mig liksom mot fönsterbläcket och så. Då är det lite trångt där med lampor och tekoppar och glas och en iPad för att läsa show och sånt. Så det blir lite att jag... Ja. Men du är innanför fönstret? Alltså du, är inte, du lutar inte huvudet? Nej, jag är inte ut. Nej, jag lutar mig inte ut i fönstret. Nej. Jag sitter på fönsterbläcket här och... Så och dricker och försöker och så. Då har man en... Jag har druckit. Ja, vad sa du? Säger du så går jag vidare. Ja. Ja, jag har druckit. Nej, jag har druckit det här Darjeeling-teet här, det gröna. Det var ju väldigt blek färg på det. Det är väl för att det är Darjeeling grönt. Det är ljusgult. Det är alltså när man dricker, nu har ju mitt hunnit kallna här och lite sånt också, för jag var ute i god tid för en gångs skull och det var inte du. Så det är kallt, men det, jag tycker inte att det smakar så mycket heller. Man får liksom, när man smakar på det så känner man ju en liksom dov smak. Men när jag drack det förut så kände jag, det var inget speciellt, så det är väldigt milt och det är inte smaklöst, men det är betydligt mildare i smaken än det vi hade sist, skulle jag vilja säga. Och då är det ju lite i det här, och då kommer vi till det här med processen då. Jag kan relatera till vad jag gjorde då tidigare idag när jag var då på Indiska te- och kaffemagasinet och skaffade lite eventuella prover till att ge bort och annat och även för egen konsumtion. Och då satt jag mig sedan och talade om luft och landade lite. Jag är ute och flygit. Och tog en kopp te då. Och då var det Darjeeling grönta el, men också då det där geling Earl Grey. Det har vi väl då testat också, tror jag. Det är inte säkert. Nej, det tror jag inte. Det är geling Earl Grey. Grön geling Earl Grey. Eller var det svart geling? Nej, det var nog det där geling svarta. Och det är lite det jag skulle komma till. Så tack för att du ger den här inputen.
Att Daeli är ju ett svart te, fast jämfört med andra svarta teer så är det ju rätt så generellt, ja, vad ska man säga, som lite mildare eller lite mildare karaktär. Men det får mig också tänka på, vi har ju haft oolongteer och testat olika. Och det är ju då mellan det här mellan det gröna och det svarta. Och är man inte så där van vid det, för det är ju liksom som teetchampagne och även då Formosa och lång då, till exempel first flush. Att det kan vara lite då att oj, ja, det, vad smakade det här om man jämfört med vanliga svarta teer till exempel. Så det här är väl en liten variant av det, att Darjeeling som är då svart te, men jämfört med andra svarta teer är lite, kanske lite mildare karaktär, och sen tar man då ännu tidigare processen, ja, då blir det väldigt då, ja, vi kan väl säga lent, ja. Ja, men det finns ju alltså... För jag har inte det här, som vi brukar reflektera, de här andra japanska, höigt, gräsigt, nästan stickigt, det har du inte. Nej, och om man då, nu när det är lite svalare, om man smakar runt det, så är det ju en väldigt rund och fyllig smak där någonstans, men den är väldigt liksom, i bakgrunden. Ja. Så man får liksom, vad ska man säga, man får locka på den. Man kan inte, om man dricker det bara så hinner den inte riktigt presentera sig. Den är lite blyg. Ja. Så man får dröja den i munnen och liksom låta den vänja sig, och så sen kommer den fram. Och så är det jättetrevligt. Och då kommer vi in på det här, för nu har vi då att det kallnas lite grann, och man drar det ju då, jag drog det 2 minuter ungefär och på lite lägre temperatur. Men då, om man då dricker det direkt, så får du ju en liten annan karaktär också. Och det är ju lite det här med som vinprovning och annat. Och man kanske testar det med att ha någon tugga till och så här. Och då blir det ju lite en annan upplevelse, och det kanske man inte vanligtvis gör när man då för en dryck, att nu ska jag ha en kopp te. Men det här är ju lite mer då att, som det heter då på engelska, utvärdering i någon form då. Så gör vi ju i sig på vårt sätt då. Att vi har ju inte en hel rad av teer som vi jämför med. Som om man gör på teprovningar och så. Utan vi gör ju ofta ett eller kanske ett par i samma tillfälle. Och så försöker vi då memorera vad vi har gjort tidigare, eller jämfört, att vi har det ibland som en serie ändå. Så det blir en annan variant. Jag upplyser det om att det minnet som används för att memorera, det är samma minne som har druckit Darjeeling grönt 3 gånger. Ja, just. Som en liten referens där. Ja, jag visste att du skulle säga det, och jag blev nyfiken själv. Vad var det vi sa då i avsnitt 47 och avsnitt 28, tror jag. Så det ska bli intressant. Jag ska se vad jag sa då. Och det är ju det här är att lyssnarna kanske har det, att när man dricker det här teet vid olika tillfällen, och när man har referensram, det är ju för sig det tar lång tid för mig att säga det här då, men skulle man börja med Darjeeling, grönt Darjeeling som första te, och inte jämföra med så mycket annat, då kanske det blir, ja, det är ju lite annorlunda i det här te. Eller att man är då van vid väldigt smaksatta teer. Eller väldigt robusta teer. Det skulle ju kunna vara någon som introduceras, det första teet de drack var Lapsang Shishong. Jag tror, kanske inte det första teet, men jag vet ju en i Twitterflödet och annat, som Sundhult heter han. Som är väldigt förtjust i det. Han har till och med det i sin Twitterbio. Lapsang, skriver han, Lapsang Shishong. Och det är ju då verkligen en acquired taste. Ja, jag tycker det är vissa tillfällen då. Och vissa, det kan vara, nu börjar vi gå, det har ju varit så att en fin sommar eller varm sommar, och nu vid höst och kanske det här, ja, vid andra tillfällen. Och det är ju det jag försöker komma, det kanske finns hardcore fans när det gäller, det finns definitivt det där gäller inte er, det finns det. Och det här om man vet vad det kommer ifrån och vad det har varit med om, uttrycker mig så, alltså i Darjeeling i det här området, att bara att det plockade, skördade, transporterade
och så här. Mm. Och det här att man nu har då, i det här fallet då, tagit det tidigare i processen. Ja, det är intressant. Det var som det här, nu hoppar jag ändå, men från te, svart te som är då i min bok, första bok om te, om Assam, då har jag sagt jag gillar Assam. Men det är ju, distriktet är ju Assam i Indien. Men då är det ju väldigt, säger man Assam så är det ju känt för sitt svarta te. Och sen när man börjar utforska det så, jaha, det är det Assam. Och sen är det med de där bokstäverna bakom. Och sen, jaha, så fanns det Namdang som är rullat, som hade väldigt mycket karaktär. Och sen då en dag som jag var i Stockholm och gick till en tebutik där och köpte, inhandlade grönt Assam. Och tänkte, jaha, vad är det här? Men kunde ändå då känna någon form av Assams karaktär, som är lite där som jag gillar då. Vad ska man säga? Lite nötiga, lite malt. Ja, det har det här. Mm. Det är ju något som gör att man vill ha mer av det på något sätt. Men hade det det gröna inslaget då, eller rätt mycket i inslaget då. Så det är... Ja, men jag tänkte, det är lite svårt här teten då, alltså det gröna Darjeeling. Mm. Just att om man är ny, eller om man inte har provat så många teer, då skulle jag kunna tro att man inte tycker om det, just för att det inte smakar så mycket. Nej. Alltså så, för man behöver, så, och det var ju ett problem som jag sagt tidigare, just som jag hade med gröna te generellt, att jag tyckte inte att det var någon smak. Och det här är ju ett grönt te som har ännu mindre smak, om man då inte liksom vill smaka på det. Man bara dricker det. Man skulle kunna dricka det här, vad vet jag, framför tvn eller på jobbet utan att veta, om någon frågar vad smakar det, så skulle man kunna säga ja, det vet jag inte. Nej. Var det gott? Ja, men det är väldigt sådär anonymt. Ja. Så det kräver ju att man jobbar med det faktiskt. Så jag tycker att det kan vara ganska svårt att rekommendera, men man... Just. Och det är ju det här min mission kommer bli, att lyssna framförallt till folk. Om man är inte ny till te, eller man har hållit på ett tag men vill utforska nya saker, så kommer jag då så kunna ta svar på tal. Nu kommer jag ju koncentrera mig på svarta teer, nu när jag har publicerat första boken, men det utvecklas ju och kan ju alltid referera till vad komma skall. Men det är som du säger, anonymt, och då kanske man inte gör det i första hand. Men att om man vågar och känner, wow, det är ju som vi pratar om det, lite anonyma teet, men svart, då Nilgiri, som har den då, att den är väldigt så kallat då enkel i, som ett svart te. Men om man då verkligen då känner efter, kan man verkligen uppskatta det också. Så det här är, ja, det blir igen då, som vi har uttryckt det tidigare då, mångfacetterat. Det finns många sidor att se det. Och nu när, som sagt, framförallt att när det har blivit kallnat lite, så får du ändå en, som du säger, en len fyllnadskänsla som är inte alls, den är angenäm, tycker jag. Men det är svårt att sätta fingret på det om någon ska bli, och det är inte det här, vi har ju pratat tidigare med, alltså smörkola och fudge, och det har ju inte det heller, men det har inte det här som många då, det gröna teet, just det här som kanske man kan reagera på. Ja, nej, det luktar hö, men hö kan ju lukta jättegott också, eller, men det är gräsigt och det kan ju vara det också om man är van vid en sallad eller vad det nu är. Och sen tillsammans till saker så kan det passa jättebra då. Men jag tror att dricka det här som det är då, och avnjuta det här då, ge det en chans. Och vi har gjort minst tre chanser, så det har funnits, varit fortfarande med i vår bibliotek här av teer. Jag skulle väl säga att det är ett intressant te i ett sammanhang, men om man bara köper det här och dricker det, så kan det första anblick upplevas som lite ointressant, men när man då, som vi gör,
testa många, eller om man nu själv tycker om att testa olika och sånt, så är det väldigt intressant att se, alltså för att få det här de spektrat och bredden och, och att just att grönt te är inte grönt te, utan, eller men så här, utan det finns många olika varianter. Man kan inte, sorter av grönt te. Det går inte att säga att man inte tycker om svart te eller man tycker inte om grönt te, för det finns, eller ja, det kan man om man verkligen inte tycker om te. Det finns ju visst, men det är ändå sådär, troligtvis finns det väl någon te för dig. Liten avkrok, så skulle jag tro. Och det är väl en igen då uppmaning till lyssnarna, vi får gärna ta emot det feedback om ni har något favorit eller hur har ni blivit introducerad till te? Och har ni då utforskat detta? Och jag tror ju det är precis som, jag vet ju då inte, vi har ju då vår referenser om här när det gäller då i väldigt bra butik i Göteborg då, indiska. Och de är nog säkert, de skulle känna av det också, att vad skulle de kunna då introducera eller ge förslag på när man kommer in. Och det skulle vara intressant att höra från lyssnarna, ja, era tebutiker eller om ni hittar på nätet eller hur det nu är. Är det här lätt att hitta? Har ni hört talas om det? Och lite så. Ja, och sen också skulle tycker jag vara intressant just att om det är någonting som ni har druckit som ni inte gillade, så skulle det vara intressant att få höra det också, så kan vi kanske ge en rekommendation om vad ni kommer gilla istället. Ja, det är jättebra Johan. Just för att vi vill ju att man ska dricka te och just att man inte ska, om man nu har fått till exempel då, om man nu har fått Lapsang som första upplevelse, så är det ju det är en ganska tuff start. Om man säger så att just att man vi hjälper gärna till att försöka hitta ett te som passar då. Så har ni frågor eller funderingar, eller ni kanske vill ha något ni kan beskriva på något sätt, jag skulle vilja ha te som där. Om ni, så kan vi försöka utifrån det vi har testat och så se vad som finns. Jättebra. Så att, ja. Så nu ska vi se om vi kanske fram igenom inte se hur lång tid det tar innan vi dricker grön Darjeeling igen då. Ja. typ var 20:e avsnitt. Så att, ja, det kan bli så. Och på tal om sådan, att man konsumerar så vissa saker, ja, ofta eller då, regelbundet eller flera gånger. Vad har du konsumerat? Nej, men jag har ju mitt lilla projekt där med att lyssna i kapp alla pennpoddar som finns. Så det går ju, det går väl i vågor. Jag har vissa akter, liksom ganska bra perioder om man säger så, där jag kommer ganska långt, och sen har jag lite sämre perioder där det inte går så fort då. Så att, men jag tuggar mig på och är väl halvvägs genom 2015 nu, så att det går framåt. Så det är det jag gör, så lite blandat med musik och sånt ibland om jag inte orkar. Och ibland tycker jag det är jobbigt att ha röster i huvudet är jobbigt, men att ha röster i huvudet är jobbigt. Nej, men om du har varit mycket möten eller mycket samtal på jobbet, så orkar inte jag sätta på en podd på vägen hem. Nej. Kanske jag bara sätter på musik och sånt. Så att, men när jag lyssnar på podd så lyssnar jag på dem. Lite skvalradio. Jag håller med dig. Jag måste säga det. Jag måste då också så kallat känna för det. Och det kan ha varit mycket. Ibland blir det då musik. Och jag brukar ju lyssna på rätt mycket podd när jag är ute och går längre promenader och så, ofta på helgen, och betar av några stycken då. Och ibland då så blir det inte tillfälle att lyssna på podd, utan ja, det ska vara rätt tillfälle där också. Men 18.57 igen då är ju alltid trevligt att lyssna på, som du tipsar om. Jag är väldigt glad över det, och jag har ju tipsat faktiskt då John Cox, illustratören, en vän till John, som började lyssna på den och tyckte den var jättebra. Och är väldigt glad över det. Ja. Sen är det ju Feed naturligtvis med Libsyn. Och sen Chris Brogan, som jag
nyligen lyssnat på ett webbinar om det här just att skapa content, för det är det vi kommer komma in lite när vi pratar om min bok då. Skapa material. Tetigt material. Och då var det ett avsnitt, han har gjort många olika poddar under sin karriär. Nu har han en som är då customer experience, alltså kundupplevelse. Men framförallt lite, man kan säga trendspaning, alltså nya saker, artificiell intelligens, det kan vara nya saker. Och så kopplar han ihop dem och ser hur kan det här förhöja kundupplevelsen och vad bör småföretagare tänka på i framtiden och så. För han är ju verkligen en sån här trendsetter och trendspanare och kan se i kristallkulan. Och då var det ett avsnitt om magasin thinking, eller att skapa content om någonting. Så jag fick en aha-upplevelse som har med teboken att göra. Och lite det här vi har sagt nu, vurmat för te. Att vi är tedrickare. Mm. Och kanske ställa det mot andra drycker. Men på ett lite skojigt sätt. Och skapa material till det så att man blir hittad. Så den kan vi inkludera i show notes. Magazine thinking där på Chris Brogans podcast. Annars där så är det ju då som är på det här lite lustfyllda sättet, och det var också ett tips via ett webbinar av John Ferrara som jag haft som gäst på Nimble, som är ett sånt där ERP-system eller CRM-system, ett socialt sådant. Och han intervjuade en Joel Com som framgångsrik marknadsförare på nätet, och han har skrivit en bok då som heter The Fun Formula, att man ska göra saker som är roligt. Och om man snabbspolar så gör han ju en podd nu tillsammans med en kollega som heter The Bad Crypto Podcast. Så de pratar om kryptovalutor och blockchain och vidare. Och de säger också att vi är inte experter på det här. Det här är vår resa. Det tog ett tag innan Poletter ramlade ner. Och nu är den väldigt populär, den här podden. Men han pratar om att göra roliga saker. Så när folk frågar honom, vad gör du? Ja, jag gör roliga saker. och den är väldigt rolig att lyssna på. Jag lyssnar på den som ljudbok då. Så det är Fun Formula. Och det har varit inspiration nu för mig som då har kämpat med den här teboken. Och jag ser vad jag kan göra för roliga saker i framtiden. Så ja. Ja, nej, och det, jag har ju ingen jag har liksom kommit av den här läsvagnen helt och hållet, så jag får se om jag... Är du färdig med din deckar eller den serien? Har du gått igenom hans böcker? Jag har många böcker kvar, och jag avslutade med en ganska spännande del i den här teodlarens dotter eller hustru. Ja, just det. Ja. Så det är den jag håller på med, och den höll på att bli ganska spännande. Ja. Men jag har ändå inte tagit upp den. Jag har liksom inte kommit in i den. Den mode eller rytmen. Ja, det är rytmen. Och det här är ett intressant ämne i sig som vi skulle kunna prata med. Just det där vad som kan komma, inte i väg. Men det ska kännas då rätt, och hur man kan komma in vid groove igen. Men det kan också vara att nu är jag lite mätt på det här. Och det finns ju kvar. Alltså en god bok finns ju alltid kvar. Så ja. Ja, så vi får se. Det är väl den omställningen mellan att börja jobba och skolorna har börjat, och det är tillbaka till rutinerna, fast man inte helt i rutinerna. Och så, som vi pratade om tidigare innan vi började spela in det här, att man kanske har behov av en liten tupplur då och då. Och ja, just det. Prioriterar man det istället för att läsa. Men sådär, så det blir ju... För det var ju så jag läste mycket innan. Det var ju de här, men nu har jag 10 minuter, men då läser jag. Ja. Då läser jag några sidor, och sen så hittade jag en annan lucka. Och det är när jag var inne i det, så kunde jag ju läsa en 30-40 sidor per dag i 2 eller 3 olika luckor då. Men jag har inte hittat de luckorna nu då. Nej. Hur gör du? Skriver du in dem i din bullet journal, dags att läsa, eller finns det mer på annat sätt? Jag hade ju en sån, och det var ju mer av liksom lånetekniska skäl, för jag lånade ju från biblioteket. Ja, just det. Att jag lånade den, och jag visste när jag behövde lämna tillbaka den, och så gjorde jag bara, räknade jag bakåt hur mycket jag behövde läsa liksom. Mm.
Okej, nu är det 3 veckor och det är 400 sidor. Då behöver jag läsa vad det nu var. Mm. 29. Eller behöver jag läsa 113 sidor i veckan. Det blir 27. Nu hittar jag bara på tal så det är ingen som skriver in och säger att det inte går ihop med dem. Och sådär. Och då kommer jag fram till att det var ofta mellan 20 och 30 sidor om dagen. Yeah. Som jag behövde läsa för att beta av en bok som var på 400 sidor ungefär. Mm. Så kunde jag skriva ibland i min veckoöversikt att på söndag här då ska jag vara på sidan 128. Mm. Och så försökte jag kolla ju ofta då men om det är ett kapitel som börjar på sidan 132, ja, men då läser jag ju klart kapitlet. Jag slutar ju inte på sidan 128 då. Nej. Så att jag, och ibland så går det åt andra hållet att jag ska egentligen vara på sidan 130 men jag slutar på 125 för att jag slutar kapitlet, så att det blir det blir lite dynamiskt ut efterifrån då när boken är uppdelad. Så det kanske är en kombination av det och att det är en bok som jag äger, så att jag har ingen, alltså jag har ingen press på mig att läsa, eller kanske minskar motivationen, jag vet inte. Mm. Det kanske kan vara en liten sån övergång om du inte har något då ytterligare angående bullet journal eller något sånt du vill prata om, men just det här med att man inte... Ja, gör det. Mm. Ja, men det jag nämnde ju förra gången att jag skulle testa att köra 2 böcker, en privat och en för jobbet, och det gick i några dagar. Gick det. Sen kände jag att jag inte... men jag fick inte ihop det, jag kunde inte... Jag blev så här, okej, för ibland var det ju saker privat som jag skulle göra. Alltså inte på jobbet, men kanske i samband med när jag åkte hem från jobbet eller om jag hade rast eller så där då. Och då blev det att jag missade dem. Och så, alltså det blev så här, jag kände att det blev splittrat då, så nu kör jag. Har överkört en vecka. Ja, lite en vecka typ. Med en bok, jag föste in det igen då. Så att nu känner jag väl att det börjar funka. Helt enkelt, jag använder reservoarpenna för privatgrejer och en blyertspenna för jobb, så att det är lätt att se skillnad på det. Och, ja, så att det tycker jag funkar bättre, och då behöver jag bara ha med mig en bok och då har jag allting samlat där. Så det tycker jag funkar bättre så. Det var egentligen bara det jag skulle säga. Mm. Ja, det är ju... En sån, det är ju lite det här med metapodd nu, att vi kan ha lite övergångar till olika poddar vi har och så här, och saker vi lyssnar på. Så det blir mycket ingång. Ja, det börjar ju närma sig det får vi nog ha något avsnitt här snart. Framtida för 2019 och en kalender och så här. Jag vet att du är så där väldigt omtänksam och har idéer. Du kan guida mig och leda mig in på olika riktningar. Så jag funderar ju lite på det faktiskt. Och där kommer jag lite det här jag hade tänkt säga då om mitt skrivande när det gäller boken, och då få det färdig och sen då nästa steg att få allt på plats då. För det är ju layout och det är text och bild och sen är det då självpubliceringsprocessen också. Att ladda upp det. Och det här har ju varit då, nu kan jag reflektera nu när den är publicerad och klar. Och den finns då tillgänglig på Amazon då. Och den kommer även då, jag kommer även trycka upp ett antal här då på ett tryckeri här i Göteborg. Så om man vill träffa mig eller om jag går runt till olika ställen. Och vid möten så kommer jag kunna göra det då. Och då var det ju det här som... John Cox gav en kommentar att han gillar min uthållighet och att jag kämpat på och så här. Och så sa han, och så är det ju hans lite humor, för det är det som vi har lärt känna varandra under årens lopp här. Och även, jag har ju känt honom tidigare när han skrivit böcker tillsammans med en som heter Alan Forkum, Black and White World. Och även intervjuat honom i min podcast och även bloggposter då. Att ja, and it took only 4 years eller något sånt där skrev han. Och det är väl då för att säga det i underkant då. Så 4 år plus har det ju då tagit. Och jag har ju bestämt mig att det ska bli en hel serie då.
om 8 böcker. Mm. Och nu är jag ju det här att, ja, och det är det lite för att det har varit viktigt på ett sätt och det har blivit viktigare och viktigare. Men det har ju inte varit bråttom på ett sätt. Nej. Men det har ju känts lite brått, dels med, det kan ju så här då med donationer och att få det. Att, och det är kapitel i sig då som jag ska skriva om då. Det har ju gått, donationer har ju gått till illustrationerna. Och det är därför lite också varför jag trycker, för många har ju varit här lokalt, att jag trycker en lokal upplaga så jag kan träffa då. Mm. För det är lite logistiskt då om jag ska beställa. För som författare nu så kan jag ju beställa hem. Jag beställde ju den här proof copy för att se att, ja, att allt såg bra ut. Mm. Så det beställde jag och beställde det med express frakt så den kom snabbt. Då var det bråttom. Man säger så. Jag vill ha den så snabbt som möjligt. Så det är att lösa det då, att det har varit viktigt men inte bråttom. Men nu kommer ett nytt skede som jag redan varit förberedd på. Men nu är det riktigt, för nu finns boken på nätet och den trycks när man beställer den om man köper från Amazon. Mm. Och det är ju inte bara då Amazon i Amerika utan det finns ju i England, Frankrike, Italien, vad är det mer? Spanien, ja. Det är de. Och kanske här på sikt, ja, Tyskland tack, kanske här i Sverige också. Ja, vi får se, Amazon kommer ju öppna i Sverige. Sen om de börjar med de böcker direkt eller hur det går till, det vet jag inte. Men nu, och vi pratade lite innan i Green Room där, nu är det ju då marknadsföringen och tänka de här banorna. Så jag har en del att fundera på och det kommer bli utlopp i en bloggpost här snart. Så och med det sagt så får du gärna ställa frågor eller kommentar. Du har ju haft lite insider information och när man då införskaffar den här boken så kommer det bland annat vara en liten blurb, en liten testimonial eller vad säger man på svenska, en liten kommentar, en liten recension på ett väldigt roligt och trevligt sätt av Johan Gustafsson. Mm. Nej, och det är väl liksom tipset från mig då, det är ju att om ni vill beställa boken så gör ni det från tyska Amazon. För då köper ni från amerikanska eller framförallt amerikanska. Mm. Pratar jag med som bor i Sverige och inte. Då blir det en väldigt häftig frakt kan det bli. Beställer man från Tyskland så är det oftast, just nu inne och kollar, då är det free shipping. Gratis frakt. Okej, på boken. Ja, bra. Så det här är ju inget jag styr då, så det var jättebra Johan. Nej. Och det tipset. För jag vet, det här är ju lite mer detaljer och hur man är intresserad av det, men jag har ju satt priset, och det kan jag säga då for the record, för 1773 US-dollar. För det är lek med ord. Mm. Alltså, ett årtal som är viktigt, det kan vi göra som en, det säger jag slänga ut nu då, om någon kan komma på, vad hände 1773 den 16 december? Mm. Så kommer jag skicka en bok till denna person eller om de bor i Göteborg att träffa. Så där jag då, priset blev US-dollar 17,73. Och sen, vad säger man, den översätter, vad säger man, omvandlar till motsvarande valutor. Så jag fick ju då säga 17,73 och sen sa den i pund och i euro. Och sen har den väl då i sin tur då tagit, för det kunde jag se på min dashboard då, eller på min inloggningssida då, på CreateSpace som då ägs av Amazon. Så då har de i sin tur då tagit från till, det är euro i Tyskland eller? Ja, det är inte tyska marknader. Så det är 16,63 kostar den i Tyskland. Ja, just. Mm. Så att det, nej, de har ju väldigt stort utbud av böcker generellt på Amazon. Och då är det, jag köpte ju lite böcker från Amazon i USA en gång. Jag fick en sån här, vad heter det, gift card eller sådär. Mm. Jag var med och gjorde testade en grej och då fick jag en sån gift card som tack för hjälpen. Och då, det var innan jag visste det då. Och då beställde jag från USA och då kostade det ju inte så mycket med tanke på att jag hade det, men det blev ju en god peng i frakt istället då. Mm. Så att, därför bör man välja Tyskland. Det kan, för sist jag kollade så blir det också en frakt från England faktiskt. Okay. Väldigt mycket lättare att komma upp i fri frakt från Tyskland då, speciellt när Amazon själva
här är liksom leverantör. Det finns ju andra leverantörer inom Amazon. Yep. Och de är det inte alltid för att på. Men på den här är det det. Så jag är inne och kollar. Så att, Ja, men det är bra. Tack för det tipset, Johan. Mm. Och det här är ju då det är en stor marknadsplats. Efter Google och YouTube så är Amazon den tredje största sökmotorn. Och det är det här jag nu, för jag kommer ju skapa en author page, som man säger, alltså skriva en bio. Jag har gjort det en väldigt kort så, som är mer från omslaget, om man säger så. Sen kan jag ju fylla på den med material och annat, och jag ska ju prata med Kai Lundén om det här med bloggposter och framtida SEO. Ja, jag börjar tänka de här banorna och även för T-skrivandet då. Så det är mycket på gång i huvudet och nu får fortsätta med det här. Och sen även då, som jag säger, lokalt då, alltså fysiskt, att gå ut till, jag pratade bland annat med indiska där, i tebutiker och så här, att nå ut i sådana som där det kan passa. Och du gav mig en väldigt bra idé här, Johan, här innan då i Green Room, så det uppskattar jag och tackar för, så jag ska grunna vidare på det, för det här kan ju bli boken i sig då, i hardcover kallar jag fortfarande, men det är ju en bok om cirkus 30 sidor, så, och det är tryckt på fint sätt, men det är ju ingen väldigt tjock bok, om man säger så. Men det är ju tryckt. Det kallas för paperback, tror jag. Alltså, så det är liksom, det är paperback, men det är bättre, tycker jag då, omslag jämfört med en vanlig paperback, om du tänker en pocketbok. Så är som kan vara väldigt sladdrig papper och sladdigt omslag, det är inte detta då. Nej, så det är, men det är heller ingen, som du säger, det är heller ingen sån där. Nej, det är ingen knock on wood hård pärm. Så. Fast det är en hårdare pärm, men just pocketbook. Mm. Och jag har redan nu, kan jag säga då, avslöjat att jag har ju idéer och fått bra input av Charlotte Stengavel på Creative Support, som har ju varit med och hjälpt med layouten då, gjort jättemycket bra jobb med det. Och när, vad det kan bli när den åttonde boken är publicerad, och det är en hel serie. Det finns mycket där. Och nu tappar jag lite tråden vad jag skulle säga angående det, men just det här med att man kan göra olika paket och kombos, och att det passar till att avnjuta med en kopp te när man läser boken. Det är väl det jag ska då, och det är det som bland du och andra har skrivit så fint som ett argument då. För jag sökte bland annat för Amazon, vi pratade om hur stort det är. Och någonstans så tittar jag deras, man kan väl säga, vad säger man, det finns ett speciellt ord för det, som är bland annat i tidningar så, mast eller inte fotnoten, men längst ner så är ofta, om de ingår i, GP har ju så till exempel också, ingår i koncernen si och så, och de här online-publikationerna har vi också. Så. Och längst ner där, det är ju väldigt många varianter, bland annat är ju någon, den här skobutiken Sappos är ju med. Men då var det någon jag såg, vad hette den? Vi kan inkludera shownoten, men jag kommer inte på det just nu då. Men det är en bok som, ja, de har väldigt mycket böcker, men det är kanske då både begagnat och annat. Med lite intressanta titlar. Och nu har jag inte fått svar på Twitter, för jag tweetar dem. Men när jag sökte då på ordet T, så det kom fram väldigt många resultat då. Ja, men lite som kanske lite udda böcker, lite speciella böcker. Den ingår också då i Amazon, så de har många ben att stå på. Jag vet inte, jag tror inte jag har så mycket frågor just nu. Jag vet inte, jag ser ju ingenting här. Jag vet inte hur länge jag valt att hålla på här, men det känns som att det är 39 minuter. Av. Ja. Ja, men det är ju inte så farligt. Nej. Nej, men så att jag tycker vi har haft lite, vi har blandat och gett lite idag. Kommer säkert att komma tillbaka. Så jag har ju läst boken i olika faser, men det är alltid speciellt att ha den i handen. Så det är kanske blir att vi vad heter det? Och gör ett återbesök efter det. Ja. Och så. Så att där och ja. Det vi kan säga också då är ju just det där att
de böckerna som du kommer, den som du kallar för den lokala, the local edition, den kommer på något sätt vara speciell. Så är det så att ni gärna vill ha någon av de här limited edition-böckerna som det blir då, så är det ju, får ni ju kontakta Martin direkt och inte köpa via, för Amazon är det en, det är den vanliga boken som också är bra att köpa, men om man vill ha det lite, det lilla extra, lite mer piff i vardagen, så köper man direkt av Martin. Just. Jag tycker det är jättebra. Köp både och. Köp från Tyskland, Amazon, och kontakta mig sen för special edition. För det finns säkert, man kan ha flera böcker själv, och man kan, det är en perfekt gåva till någon som är teintresserad. Eller som jag skriver i då lite i boken då, eller beskriver jag boken, det är ju perfekt för en kaffedrickare också. Det kan ni gärna ställa frågan varför det skulle vara fallet då, men ja. Good. Nej, men det var ja. Återkommer vi snart igen med det sista repristet här då, som var ganska nyss vi hade, men det, vi kör på det ändå, och så har vi ju laddat, satt nya tag med lite spännande te på gång här. Ja. I fram igenom, men ni får ha lite, några veckors tålamod på det. Helt enkelt. Och då skulle vi vilja tappa igen. Vi skulle vilja tappa. Nej. Tacka. Det blir sent nu. Tacka Jim Johnson på J-Chance Productions för lilla jingeln. Kjell Högvik Hansson för logotyp. Kaj Lundén för hjälp med hemsidan. Och såklart Indiska Te- och Kaffemagasinet för utsökta drycker. Ja, tack så mycket. Och ja, med det så säger jag cheerio och tar den lilla sista droppen här. Gott. Skål. Skål.